Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra en latte makeup. Det är alltså så kallad en bronzig look som har gått dunder viralt på internet sista veckorna. Och det är precis vad vi ska göra. Och det här ska vi göra tillsammans med Lyko. Och idag så bjuder Lyko på 15% på större del av sitt sortiment. Med koden Margareta15 så kan du alltså få 15% på typ alla de här produkterna tror jag. Och väldigt, väldigt, väldigt mycket mer. Det funkar inte tillsammans med kampanjer eller specifika varumärken som alltid, men i stort sett allting. Och jag tänkte också att jag skulle passa på att använda lite sommarfavoriter, sånt här som jag har älskat att använda i sommar, samtidigt som vi gör den här bronsiga härliga latte-looken som är smickrande på exakt varenda individ på denna jord. Ni vet att jag älskar att jobba med Lyko och jag har gjort det, alltså jag tror att vi är inne på 2 år av att ha jobbat med Lyko varje månad. Och det är, ja det är så kul, älskar Lyko, det vet ni. De har sjukt bra leverans, de har så trevlig kundtjänst. 55 000 tror jag vi är uppe i nu, varumärken på Lyko. Och typ allt man någonsin kan tänka sig behöva finns ju på Lyko, inklusive massa andra roliga saker som ni vet att jag har pratat om, som doftljus och sexleksaker och you name it, det finns på Lyko. Margareta 15 ger alltså 15% på mer eller mindre rubb och stubb. Men idag ska vi göra en riktig latte makeup. Så låt mig sätta upp luggen så att jag inte svimmar av värmeslag. Och sen hoppar vi in. Jag svär, det är värmeslag på denna jord just nu, känns det som. Nu har liksom värmen tillbaka. Okej, vi ska alltså göra den superberömda och fina och populära latte makeupen, också kallad, ni vet, full glam, men ändå mjukt, bronsigt, som vi allihopa älskar. Och det är verkligen smickrande på alla. Och det har verkligen gått dunderviralt på TikTok och sådär. Så då tänker jag att vi gör en renodlad tutorial med lite sommarfavoriter från Lyko alltså. Först och främst så vill jag bara säga, jag hade inte tänkt att ta med den, men here you go, för att jag kom på att jag har köpt den på Lyko. Det här är Sun Bum Glow 30 SPF. Och om ni då undrar vad glysten i mitt ansikte är, så är det det här. Det här är alltså sista steget i min hudvårdsrutin och jag har redan lagt den på. Det är 3 fingrar som gäller för att få fullvärdigt solskydd. Och givetvis så ska du använda solskydd. Och det här som ni ser är ett av de finaste på marknaden. Jag älskar detta. Jag tror att den här släpptes för första gången i år. Men jag är lite osäker. Jag älskar den i alla fall. Och finns givetvis på Lyko. Så jag tänkte att det är lika bra när jag ser så här glowig och lystrig ut, att ni får se vad det är. Jag kommer börja med mitt ansikte idag. För att jag känner för det. Och inte börja med ögonen. Det är bara det. Men först alltid så gör jag mina bryn. Och det här är ju också någonting då som jag typ mer eller mindre använder exklusivt. Det finns jättemycket bryngeléer, det finns jättemycket brynvax och så vidare. Men det här från Brow Game är liksom det jag använder varje dag. Och jag har ytterligare snart, oj, nått botten på den här lilla produkten. Det är inte mycket kvar i den här fletna lilla burken. Så jag tar mig en liten pensel bara. Och den här var också bra crusty, behövde rengöras för länge sedan. Och jobbar in i brynen. Och det här är verkligen, tycker jag, det bästa brynvaxet på marknaden. Det finns flera stycken som är väldigt, väldigt snarlika. Men det är någonting med det här som gör att det här blir min absoluta favorit. Och när det kommer till latte makeup så säger de inte specifikt, du vet, vad du ska ha på läpparna och vad du ska ha på kinderna, brynen och så. Men jag tänker som sagt att vi kör lite super favorites ifrån den här sommaren. För att jag har ju såklart, nu när jag varit på semester och allting, ändå sminkat mig trots att jag inte har filmat. Och jag har ju en hel del favorites. Viktigaste med det här är att man, jag brukar ofta slänga bort de här locken, ni vet, på insidan. Men det här locket är inte supertätt upp till, det spricker lite så här. Och då torkar det ut mycket, mycket snabbare än vad det behöver göra. Så ha kvar den där lilla grejen i. Om ni köper produkten. En annan sak som är relativt ny på marknaden, men som jag har använt de sista veckorna och är sjukt imponerad över, det är från Lykos egna märke. Och jag tänkte att jag är tvungen att prata om den här då i det här samarbetet med Lyko. Och det här är deras Grip That Base Primer och Grip That Base Glow. Jag har inte testat glowen jättemycket, men jag har testat Grip That Base en hel del, minst 8, 9, 10 gånger kanske. Och så jag återkommer lite om den här glow primern. Men, alltså, för jag har verkligen inte testat den än, så jag kan inte säga någonting. Men den verkar också ljuvlig. Men den här är så himla bra. Om ni är typerna som gillar, ni vet, den här typ, ja men ni vet, mina favoritgrippande grejer, ni vet, som gillar som mig, kladdiga primers som får sminket att hålla bättre, då är det ett jättebra alternativ. Och varför då? Alltså, för det första så är den snorbillig.
Speciellt nu då med Margareta Fenton. Den är snorbillig. Och Lyko generellt har gjort, alltså By Lyko då, deras egna märke, har gjort riktigt bra grejer alltså. De är så bra, och den här har de gjort riktigt bra. Sminket har varit lite hit and miss för mig. Alltså jag gillar en del saker jättemycket, en del saker är okej och så. Men den här primern, så bra. Det enda som jag bara vill flagga för är det att den doftar ganska mycket. Den doftar väldigt gott. Lite, ni vet, så här sött kokosigt typ. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men ni vet den här traditionella liksom doften, sommardoften. Men det försvinner otroligt fort. Lagom tills jag har lagt på foundation här nu, då känner ni inte doften överhuvudtaget. Så det behöver man inte oroa sig över. Men den här är supertrevlig. Jag lägger på lite så här. Jag jobbar inte in den för mycket. Och sedan kör jag direkt lite setting spray över. Sen låter jag det liksom sugas åt. Och setting sprayen som jag, alltså jag måste nog säga det här nu, jag har pratat om det i förbifarten förut, men jag tror, jag tänker säga det nu, är ni redo? Jag tror att det här är min nya favoritsättningsspray, punkt. Innan har jag alltid sagt att Urban Decay All Nighter är min absoluta favorit. Och det är den kanske. Men nu kan jag äntligen säga, efter typ, jag vet inte, 1,5 års av användning, nu vet jag varför jag tycker bättre om LA Cosmetics sättningsspray än Urban Decay. Och det är att jag torkar, mitt hud torkar inte, alltså om jag använder den här 3 dagar i rad, så torkar inte min hud ut någonting. Använder jag Urban Decay All Nighter 3 dagar i rad, sminket sitter lika bra på båda, men jag blir uttorkad av Urban Decay. Och jag är ju väldigt torr som ni vet, men oavsett då så älskar jag LA Cosmetics misten. Så nu kör jag bara lite, vad starkt den var, undrar om jag måste nog skölja den här lite. Ibland så kloggar det lite här, får man skölja den under varmt vatten. Men det går bra nu. Nu i alla fall så, setting sprayen och primern i ett gör att sminket kommer hålla hela dagen. Så här gör jag alltid typ när jag använder en sån här kladdig primer liksom. Så nu låter jag torka, jag behöver inte vara något vansinnigt länge, men jag tar min lilla fjäder, solfjäder, och sen så går vi in med foundation. Okej, nu är min bas klibbig AF. Jag really good choice. Den är lite liksom den är, jag vet inte riktigt hur jag ska klara den. Den är nice, den är riktigt nice. Nu då, lite bas ska vi ha. När folk har gjort den här latte makeupen så har de liksom, ni vet, den här flawless base, men det är ganska lätt täckning. Och det är ju ett perfekt tillfälle att använda min nya favorit foundation. Nu kommer en hund springande. Men ni vet att det här är, sen den här släpptes så har jag använt den här enormt mycket. Jag har en egen video på den här när den släpptes med wear test och så. Men jag har pratat om den här i så många videor efter det. Och det här är alltså Isadoras Wake Up The Glow Foundation. Och den här är, jag hoppas att den här färgen är bra nu. Nu är det sån här, jag tar ut 3 pump på ansiktet. Jag hoppas att den här färgen är okej. Jag vet inte riktigt, du vet, så här mitt på sommaren, du vet, jag har varit sol, jag har inte varit sol, jag har varit utomlands, jag har inte varit utomlands. Ja, ni fattar. Så är det lite oklart vilken färg man är, eller jag är i alla fall det. Men jag tror att den här, we can make it work. Så att säga. Den ser lite gul ut, men jag är också lite röd nu. Sen tar jag alltid en beautyblender, det vet ni i det här laget. Och varför gillar jag då den här Isadora foundationen? Den har en lättare täckning, inte en lätt täckning, bara en lättare täckning. Kanske ungefär en medium skulle jag uppskatta. Den är i väldigt mycket fina färger, älskar förpackningen. Den är lätt att jobba med, men framförallt den sitter hela dagen. Alltså det är så bra, jag älskar den här. Ni kommer bara få se hur otroligt fräsch jag ser ut i den här. Och det här är ju som sagt väldigt mycket vad latte makeupen är. Det är liksom fräscht, snyggt, sexigt, enkelt och ja, absolutely lovely guys. Som sagt, vi har en medium täckning, vi är fräscha, vi har lyster utan att bli galet i huden. Kom ihåg att jag hade väldigt mycket av den här glow, oj vad lätt den känns i flaskan, lite glow primern under, eller vad heter det, solskyddet. Så att den är faktiskt inte riktigt så här lystrig på egen hand. Och det är ju bra, tycker jag, att man kan bestämma lite själv hur mycket eller lite lyst man vill ha. Den här har ju då en teknisk grad på ungefär medium skulle jag säga. Alla, det är ett hårstrå här någonstans, jag ser den i min ögonvrå. Ni vet sådana här små fläckar och lite sådana här, de är där, är det svårt det. Jag har tagit fram en liten concealer som jag har älskat i sommar, jag är tillbaka på den här kicken för övrigt. Men jag tror faktiskt inte att jag vill täcka mer, men jag kan ju prata om den för att jag ändå hade tänkt göra det. Det här är MAC Cosmetics, deras Pro Longwear Concealer. Det är en OG concealer, den är lika bra som den alltid har varit. Alltså det är faktiskt lite chockerande. Jag tar ut den minsta, för nu ser jag någonting som jag vill täcka. Jag tar en liten pensel, en liten fluffy. Jag kan bara, jag vet att ni kanske inte stör er, men jag stör mig, jag har haft några såna här.
pytte råda runt näsan som aldrig försvinner. Det är all allergi och allt petade tror jag. Jag tror jag har pajat min hudbarriär runt näsan i tidig sommar. Mm. Men alltså det är verkligen en helt sjukt trevlig concealer. Och om ni är personer som har concealer och inte foundation, alltså ni skippar foundation, då är den här extremt bra. Den behöver oftast inte heller sättas. Om ni tar en liten mängd, för det är precis allt ni behöver för den har väldigt hög täckning, så kommer den här sittas jättefint även utan puder liksom. Okej, vi är lite täckta, vi är lite så, men vi måste ju komma in i det här bronsiga någon gång. Och en, alltså jag tror inte att ni är chockade. Jag hade tänkt för övrigt att jag skulle göra något lite så här. Nu ska jag, du vet, puder och så, för det är väldigt mycket så här brunt puder och så. Men jag är ju en krämig sminkprodukt kind of girl. Det passar så himla bra till min, vad heter det, till min torra hud. Och två stycken flytande produkter som jag har älskat hela sommaren. Och då, jag hade tänkt först att jag skulle använda Hiccups stick, men de är ju såklart slutsålda, för de är så jävla älskvärda. Kommer bronsersticket, eller alla sticken för övrigt, men bronsersticket är bäst ifrån Hiccup in i lager, så borde ni passa på. Men jag tänkte att det var elakt att använda en krämprodukt som alltid är slutsåld. Med det sagt så är det här, jag har använt dem här så sjukt mycket i sommar. Det här är Lumines Invisible Illumination. Och det är liquid bronzer och en instant luminizer. Och jag tänker att jag ska börja med bronsen. Och den här är så fin. Jag har den i färgen Summer Glow. Och jag brukar alltid först och främst, det här är en sån här produkt som ni måste skaka lite grann bara. För den kan separera lite grann även om den är ny och fräsch. Sen lägger jag ut på min hand. Jag kommer vilja ha ganska mycket bronzer idag, because it's that kind of look. Så jag lägger ut den på handen. Och sen kan ni antingen först, jag ska bara ta en liten penseluring här borta. Antingen så kan ni först ta på en pensel och liksom lägga ut där ni vill ha det. Det går också såklart att jobba ut med den penseln. Ni ser, den här bländar ut som en dröm, ser ni? Tush. Men jag gillar bara, jag kör halva ansiktet i taget. Det här bländar också in som en dröm, så man behöver inte härja för mycket. Det här är för övrigt en Hicca-pensel. Jag tog bara den. Finns ju att köpa nu på Lyko för övrigt, och Hiccups penslar är ju så bra. Nej men så jag bländar i alla fall ut, och jag gillar att jobba i sektioner för den här torkar ner så himla fint. Man får en fin lyster men den går ingenstans under dagen. Och ser ni bara hur otroligt drömmigt den här bländar ut. Det är en dröm att jobba med faktiskt. Så jag gör samma sak på den andra sidan. Och man behöver inte heller vara orolig, man bara gud den är så pigmenterad först. Men den blir liksom bara mjuk och bländad och härlig lite grann på näsan också. Jag gillar att få den som att man verkligen på riktigt har varit ute i solen. Bländerlig. Och sen kolla bara vad mjuk den bländar. Nej men alltså det är så fint. Den är så fin. Och fördelen som sagt med den här nu på sommaren, varför jag tyckte om den så mycket är, därför att krämiga produkter är typ ett stick. De torkar inte riktigt ner på samma sätt som en flytande produkt gör. Eller som många flytande produkter gör. Utan den här torkar ner helt och går ingenstans under hela dagen. Jag kan gå ut nu och svettas hjärnet. Så länge inte jag liksom ni vet torkar av liksom pannan typ, så går den här ingenstans. Den rinner inte, den fläckar inte, den kramar och någon så blir inte den helt bronsig på den vita skjortan. Ni förstår vad jag menar. Jublish. Så jävelans fin. Kolla bara. Damn! It's fresh. Och eftersom vi har en bronsig look vill jag säga, så vill jag inte ha, jag vill inte ha rouge som är väldigt poppigt. Latte-makeupen har i regel inte poppiga rouge. Utan vad jag gör är helt enkelt att jag tar jättelite utav bronsen, eller jättelite, men jag tar en klutt. Och sen så skakar vi luminizern. Det här är alltså instant luminizer i färgen Rosy Dawn, va? Ja, Rosy Dawn. Och sen så tar jag en hel pipett av den. Ska vi se, och sen kommer jag använda det här som en hybrid mellan highlighter och rouge, förstår ni? Jag blandar ihop de här och då kommer det bli som en, ja, ni kommer se färgen här nu. En bronsig, lystrig produkt, förstår ni vad jag menar? Och sen lägger jag lite liksom på hela rougeområdet kan man ju säga. Alltså både highlighter, rouge och bronsig, jag smälter ihop allting tillsammans. Så att jag får den här, kolla bara. Jag tar bara ett litet dutt. Ni ser bara, a girl. Det blir det perfekta. Alltså jämt när jag tänker på lattes makeup så tänker jag bara på lattemorsor. Och det är roligt, eller lattepappor. Jag tycker det är roligt. Nej men i alla fall bara jobba in lite svampen så jag inte har allt på händerna. Och sen kan man ju då ha, om du vill ha highlighter på lite fler ställen. Men kolla bara vad fräsch, jag har fått lite färg till kinderna så att jag inte ser död ut. Men jag ser också bara ut som att jag bara såhär I'm going to Ibiza. Om ni fattar min vibe. Det är så jag känner att viben är med de här. De är ljuvliga alltså och sjukt dryga.
älskar dessa. De är så bra. De är så bra. Okej, jag har den perfekta bronsiga basen i min mening. Och ni, några av er kanske kommer säga att du är inte jättebronsig, men jag är ju så himla blek, hörni. Ni får inte glömma det. Att mer bronsig än så här, då ser jag cray cray and not in a good way ut. Nu då så ska vi göra lite klart, såklart, på ögonen. Och jag tog inte fram någon ögonskuggsbas, för jag hade tänkt att jag skulle lägga lite concealer där bara. När jag gör något lite enklare på ögonen, då känner jag typ att jag inte behöver en ögonskuggsbas. Med det sagt, ska ni legit, ni vet, ut och festa, gå på bröllop, bla bla bla, använd en ögonskuggsbas. Jag tar bara lite grann av den här concealern nu då. Och för övrigt, i färgen som jag har är NV20 på MAC Cosmetics concealern. Och jag lägger lite framförallt, eftersom den här ögonskuggan inte ska vara super liksom intens, så lägger jag bara lite grann på hela locket. Och ni vet ju liksom, ja men, ni vet ju att jag gillar ögonskuggsbas och så. Men ibland känner jag också lite att I don't need that, I'll be fine. Så jag lägger bara ett tunt, tunt lager med lite concealer. Jag kommer också pudra mitt ansikte lite grann. Och då tänker ni, men Margareta, det gör ju aldrig du. Nej, det gör jag inte. Men jag vill också pudra på mina lock för en gångs skull. Av samma anledning att det här ska vara väldigt mjukt, lite messy, lite du vet så. Och det här är Makeup Stores Translucent Loose Powder, eller Pressed Powder. Och jag älskar detta pudret. Det är ett av mina mest älskade puder genom tiderna. Jag pratade om det i min senaste Makeup Store video. Hur sjukt många år jag använt den här. Den har blivit lite så här, du vet, de har ändrat förpackningarna. De har formulerat om lite grann. Du vet, de tog ut någon ingrediens och du vet lite så. Men det har alltid varit sjukt bra. Ett av mina absoluta favoritpuder. Och eftersom jag vill ha väldigt lite puder, så tar jag också med en pensel och inte med en puff. Ni vet att jag använder alltid en liten puff. Jag bara ser till att jag har satt hela vägen in. I love it. Svinbra puder ifrån Makeup Store. Nu ska vi då se hur vi ska göra lattemakeupen för ögonen. Hela lattemakeupen är lite utdraget, det är sotigt, det är brunt men inte för mörkt. Och jag tar fram en gammal godning som ni vet att jag absolut älskar. Det här är Infinity Glam Palette ifrån LH Cosmetics och jag tycker att de har ju gjort den här otroligt bra. Min såg bra crusty ut, ska jag säga, så jag köpte faktiskt en ny till dagens video. Men min såg ut, jag bara säger, jag kan inte visa den här på video. It is what it is, men alltså den här är ljuvlig. Andra bra paletter för det här ändamålet är Soft Glam från Anastasia Beverly Hills. Vi har Naked paletterna ifrån Urban Decay. Vad kan vi ha mer sådär right off the bat? Ja, men du vet, det finns massor. Vill ni ha bra tips så bara hojta till såklart, men jag älskar den här. Och jag ska fokusera på de två lite kallare bruna, men jag kommer också gå in lite i den här peachiga. För att till mitt hår, som nu då är väldigt varmt, så ser det lite galet ut om det är lite för kallt. Hur varmt eller kallbrun och så man vill ha, det är bara upp till dig själv. Jag börjar i alla fall med den här som heter Flare, som är en ljusbrun. Man kan också, vill jag verkligen säga, använd din bronzer för det här. Om du vill liksom, ja, om du vill göra det riktigt enkelt för dig själv. En bronzer och typ en lite mörkare highlighter eller, ja men du vet så, det kommer funka alldeles utmärkt. Jag börjar med i alla fall en stor fluffig pensel. Det här är 711 ifrån Makeup Store. Jag tror att den fortfarande finns att köpa, den är riktigt trevlig. Och sen jobbar jag den i hela min globskugga. Ser ni vart, om ni tittar rakt fram så ser ni det här som blir liksom, alltså nu tar jag ner med flit för att ni ska se på mig. Det är liksom det här hålet som är där det rörliga locket liksom slutar. Jag lägger helt enkelt bara som en wind wiper motion, vad heter det, vindrutetorkare över hela locket. Målet med den här skuggan är, du kan lägga den hur du vill, hur stort som helst, lalala. Den ska inte vara för mörkt på det här steget, utan här ska vi bara få definitionen av själva ögat. Så jag lägger den liksom fram och tillbaka som en riktig vindtorkare. Gud, det var länge sedan vi körde riktig tutorial style, hörni. Låt oss göra fram och tillbaka. När jag har bländat den här stora fluffiga liksom, och ni ser ju vart den sitter, den ser ut som ett skugga på mina ögon, en skugga på mina ögon. Då tar jag sidan utav penseln och sen så bara drar jag ut lite här. Det behöver inte vara så perfekt, men jag liksom drar ut den lite. Eftersom den här är relativt ljus så kan ni liksom inte göra så mycket fel, utan ni drar den här utåt lite och sen connectar med den här. Så tänk som ett V här, så och så. Här ute. Inte för långt ut i tipset, för då kan ni se lite trötta ut. Utan dra ut, tänk att jag då har produkt bara på sidan utav penseln. Sen lägger jag den så och drar in. Så, V.
Du. Alltså, en brunsotning är typ det sexigaste som finns. Jag förstår varför såna här trender hela tiden kommer tillbaka, för det är ju så jävla sexigt alltså. Jag tar sedan en lite mindre, det här är en E25 från Sigma. Samma pensel, det viktigaste är att den här är lite smalare bara. Och sen så lägger ni, om ni inte gillar ögonskugga under era ögon, skit i det. Men jag kan tipsa om att lägga den allra ljusaste i alla fall. Ni behöver inte lägga de mörka sen, eller vad ska man säga, de mörkare under ögat. Men ser ni skillnaden på definitionen på hela det här ögat av att jag liksom lägger ögonskugga runt hela ögat liksom. Och jag bara bländar in den i den här hörnet så att det inte blir ett hål här ute. Det är det enda viktiga. Annars är den här delen inte så himla noga. Alltså jag tittar inte ens vad jag gör. Utan det viktigaste är bara att den här skuggan inte är för mörkt. Att inte dra ner den alldeles för långt ner på kinden liksom. Jag hade tänkt att jag skulle blanda in lite av den här varma. Men jag kände typ ändå det här kalla på ögonen ändå. För de här är mer neutrala och inte superkalla. Så det var ett bra val av mig. Nu kommer jag gå in på den här lite mindre som jag valde. Alltså det är egentligen de här typer av borstande ni behöver för att få till en sån här lyckad look. Det är det här stora fluffiga. Och sen den här som fortfarande är lite fluffig men mycket mycket mindre. Och gärna lite tillplattad så ni faktiskt får någon definition och färg liksom. Dutta på Creator här. Som är den lite mörkare bruna. På toppen bara. Och sen så kommer jag börja med att lägga den lite så här. Som ett V. Jag kommer liksom förstärka det här yttre som jag gjorde fast lite lite längre in. Jag kommer vilja ha, alltså alla har gjort lite olika när det kommer till latte eyes. Jag gillar ändå att ha lite lite skimmer. Så det kommer jag ha även idag. Så lägger den ungefär, om ni tänker, ungefär halvvägs in på locket. Inte mycket mer. För att jag vill liksom ha det här mörka här ute. Och sen så bländar jag in helt enkelt. Jag ska blända den lite mer, jag ska bara byta pensel, så jag gör den andra. Jag lägger den alltså upp i den här socken på utsidan, ni ser där. Och sen längst med franslinjen och hela vägen in, eller ungefär halvvägs in då. För att få definitionen i ytterkant. Ni ser att de är obländade så jag går in med förra, man kan också ta lite av förra färgen om man tycker att det glider bättre. Och sen gör jag cirkulära rörelser, inte för stora cirkulära rörelser. Så att den helt enkelt mjuknar upp tills den är färdigmjuken och ser ni bara där. Mm! It's so nice alltså. Det är så snyggt. Okej hörni, nu har vi typ ett bländat öga. Det tar inte mycket mer jobb än så. Det får också se lite så här. Allt behöver inte vara så himla perfekt ibland, speciellt inte ens den här typen av sotning. Här har ni två varianter. Antingen så lägger ni typ en, alltså ni hade bara kunnat dra in den här bruna till exempel, så hade ni först här på locket. Ni hade också kunnat ta en ljusare krämfärgad. Alla gör lite olika här. Men jag är en shimmer kind of girl. Och jag tycker att även en sån här look som ska vara lite så här så, förtjänar lite skimmer. Och de här som är här i är, alltså de här fyra är skimmer i den här paletten och de här fyra är matta. Och det här är en helt ljuvlig palett för övrigt för er som gillar neutralt men ändå har lite mer av någonting annat. Det är liksom inte bara brunt. Vi har det här lite varma och skimrarna är väldigt unika och så. Men jag har en favoritprodukt ifrån i sommar som är relativt ny. Och nu när jag har varit på semester då i lite sådär 2 veckor ungefär, så har jag använt dem varje gång jag har sminkat mig. Och jag kan inte sluta använda dem. Om ni följer mig på Instagram så vet ni hur mycket jag har tjatat om de här. För att jag, enda stället jag har varit aktiv på mina sociala medier när jag haft semester är ju på mina Instagram stories. Och det är nämligen de här. Det är också ifrån LH Cosmetics. Och det är deras nya Sparkle. Just det här som jag ska använda i färgen idag är Delish. Och jag hade kunnat använda Flirt som är varm. Men jag känner att jag vill inte ha riktigt den där värmen. Och nu ska jag jobba med den här lite annorlunda mot vad jag brukar. Jag lägger ut lite grann på handen. Vanligtvis brukar jag liksom packa på den här. Jag tar en lite mindre fluffig pensel, jobbar in lite i penseln och sen kommer jag bara lite här inne. Förstår ni? Så att det inte blir, jag vill fortfarande ha den här latte makeup filen, inte partystilen, förstår ni vad jag menar? Vi ska inte, eller det här är ju en typ av partylook såklart, men jag vill inte ha ja, jag vill inte ta bort från temat liksom. Latte makeupen is what it is liksom. Men jag vill ändå ha lite skimmer. Och här gör folk lite olika vad de är bekväma med givetvis. Men den här är så fin. Alltså de här sitter. Alltså ni förstår inte hur bra de här sitter. Alltså jag har haft mina liksom. Jag har ju till och med varit ute på klubben nu. Nej okej, klubb och klubb är att ta i. Men jag har varit ute på krogen och dansat en hel del här på min semester. Och alltså, de har suttit som berget. Herregud vad de har suttit. Hela jag ser ut liksom efter klubben som att man har liksom, jag vet inte, badat i en skithög typ. Men ögonskuggan, perfekt. Och det ger bara lite, ni vet, bara lite
mitt på locket. Och som sagt, delicious. Det här är min favoritfärg. Den slår typ lite i rosa typ nästan. Men jag tycker att det blir fint mot det här lite kallare. Bländar ihop dem bara så att allt ser ut som det ska. Och sen är ytterligare en sak då som de flesta gör, men inte alla, och det är att man har lite brunt i ögat, alltså i själva vattenlinjen. Och jag tänker det att det har inte jag jätteofta längre, så jag gör det. Det här är också från LA Cosmetics, det är Cap Flash. Och den är typ lite, jag ska måla lite här så ni får se. Den är typ lite kall, den är brungrå typ. Och den här har jag använt väldigt lite, jag tror aldrig ens att jag har vässat den här, så lite har jag använt den. Och LA Cosmetics har ju typ 1000 färger i sina såna här crayons. Och I really like it. Så jag kommer lägga den i mitt öga. Det här är jättesvårt att göra utan jag kan inte prata och jag kan inte titta och jag kan inte få en bra vinkel. Men jag vill inte ha någonting som är svart och jag vill inte ha någonting, jag ska låna den lilla puffen. Jag vill inte ha någonting som är svart och jag vill inte ha för bronsigt, förstår ni? Utan jag vill ha precis vad den här looken ska vara. Lattefärgad liksom. Och där har ni en perfekt latte makeup look, om jag får säga det själv. Men vi ska givetvis slappa på både fransar och mascara. En mascara som jag inte tror att någon av er har missat att jag älskar är Iduns nya Vatten Longwear Full Volume Care Volume 38 gradig mascara. Och det här är alltså en mascara som tvättas bort med 38 gradigt vatten. Det löser upp sig med olja och sådär också, men du behöver varmt vatten för att verkligen få bort den. Och då ramlar den liksom av i bitar, den släpper liksom från hela hårstrået. Och den är så skonsam och den är så jädrans bra. Och uppe på det så kommer jag bara ploppa på ett par fransar. Det här är Ardell's Naked Lashes 420. Det finns massa såna här fina. Och de här är väldigt mjuka och fina. Jag vill inte ha något för over the top. Men det här är verkligen, sen jag fick den här hemskickade av Idun kanske i, ja, 2 månader sedan kanske. Efter det, jag har inte använt någonting annat nästan. Den här är, åh, jag sprätte. Låter den där torka så puttar jag bort den sen. Den är bara så löjligt bra. Som sagt, jag fick den hemskickad, lät den ligga ett litet tag och sen efter att jag öppnade den, jag bara, okej, varför har jag låtit den här ligga? Den är så jävla bra. Det där var bara liksom ett jättelitet lager. Men jag gör så här på båda fransarna, ploppar på fransarna och sen ska vi göra en liten läpp. En annan grej som jag har älskat i sommar är den här. Jag har använt den återigen, kanske inte tvär många gånger, men 4-5 gånger kanske. Och det här är Glow Digger Body Oil från Lykos egna märke också. Och varför gillar jag den här så mycket då? Det här är alltså en kroppsolja, vi ska se här. Jag älskar inte förpackningen, men jag förstår varför de har valt en sån här typ av förpackning. Om man har använt body oils så vet man. Och den här är en kroppsolja alltså, som ger svin härlig lyster och glans. Och den största anledningen till varför jag gillar den här framför alla andra såna här typ av produkter som finns på vad heter det, marknaden, är den här luktar så himla gott alltså. Den här doftar typ men typ aprikos, jag vet inte ens hur jag ska förklara. Den luktar inte det här klassiska bodyolja grejen, du vet, kokos, sött och så, utan den luktar mer, jo den är ganska söt, men den luktar mer, vad ska jag säga, blomma, sött liksom, väldigt annorlunda. Och så för er som inte gillar den här klassiska coconut doften på det här, kommer jag älska den här doften kan jag säga. Den är ljuvlig och jag vet inte hur mycket ni kommer se, för jag sitter inte i en så bra vinkel, men den här är så härlig. Och jag tyckte verkligen att den passade bra ihop i den här videon som är lite lystergivande för latte makeupen. I love it, it's so nice. Och jag ska göra läpparna, jag bara kom på fler saker. Parfym som jag har älskat i sommar, återigen, har ni sett mina vloggar typ från Jordanien, ifrån Thailand, nej, hade jag med mig till Thailand, det är för tidigt. Jag hade med mig till Italien, jag hade med den till Jordanien. Och det här är Escadas senaste parfym som heter Santorini Sunset. Den doftar helt gott. Alltså den är så god alltså. Den är sjukt somrig och härlig och lite annorlunda mot alla klassiska, som sagt, ni vet det. Åh, vad gott den här oljan luktar. Lite klassiska, ni vet, kokosigt sött och så på sommaren. Utan den är mer, lite mer blommig men ändå fräsch, men ändå söt. Ah, I really like it. Så det där är två kroppsprodukter som jag tyckte passade alldeles utmärkt här. Nu ska vi göra läppen. Jag ska göra en klassisk, ganska brun latteläpp. Och det här är Art Deco's Soft Lip Liner i deras Waterproof i 140. Och den här är
ljuvlig ska jag säga. Ni vet att jag har jobbat med Art Deco en hel del förut. Och vet att jag använt den här förut, om ni vet så vet ni. Och den här är så bra för den är brun och neutral utan att bli för mörk, för då kan inte jag ha dem, jag ser helt galen ut i det. Så jag börjar med att linea mina läppar. Här uppe på Cupid's bowen så drar jag, rundar jag av den lite. Det är ju så himla trendigt nu, så jag tänker att jag passar på när vi ändå gör en trend makeup. Och innan den här nu då helt har torkat ner, whoop, så tar jag bara en liten pensel, just det här är en snedskuren pensel, och bländar ut den lite grann. Och det gör två saker. Ett, det blir inte så hård kant givetvis, men den fyller också i alla såna här små linjer som vi allihopa har på läpparna. Det fyller liksom i det. Det blev lite mycket här uppe till och med. Så att det sitter mycket mycket bättre. Och de här läpphänderna ifrån Art Deco är, jag bara la jag den, ljuvliga, de sitter sjukt bra. Sen har jag två alternativ åt er, jag vet vilken jag vill använda. Maybellines Gloss. Båda de här två är deras mest bronsiga i två olika nyanser. Det är Topaz och det är Sun. Och jag tänker använda Topaz. Vill ni ha en ljusare läpp, jag kan visa lite först. Ni vet den här typen av style på läpp, ta då Sun. Men jag kommer ta Topaz för jag vill ha den här riktigt bronsiga. Ah, den här ni vet. Ser skillnaden på de två. Och ibland är jag bara ihop för att den ska försvinna, men ah, nej. Det här är så bra. De här läppglansen är något av det absolut bästa i hela prisklassen. De är svinigt bra, finns i en miljon färger typ. Och älskar, kolla bara vilken läpp. Mm, I'm done. Nu ska jag bara släppa ut håret så ska vi se hur det blev. Bara bing bara bong, nu har vi en latte makeup. Jag hoppas att ni nu klarar av att göra er egen. Vad tycker ni? Alltså ni vet att jag älskar färg och du vet så här, men du vet att det här är så snyggt. Det här är typ, alltså jag älskar det. Jag hade gärna haft en superpoppig orange läpp typ, men det här är typ perfektion tycker jag på sminkningar. Och det här är också, när jag har sminkat andra människor i alla år, så är det ju oftast den här typen av look som folk ber efter. Och det är helt ljuvligt. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här lilla latte makeupen tillsammans med Lyko. Och som sagt, Margareta 15 ger er 15% rabatt på i stort sett hela Lyko sortiment. Det finns som sagt några kampanjer den inte kommer, alltså kombineras med, och en del varumärken som inte innefattar sig i den här koden, it is what it is. Men de har ju så mycket bra och jag älskar Lyko som sagt. Tack snälla för att ni vill fortsätta jobba med mig. Och tack snälla allihopa för att ni fortsätter att visa engagemang på mina betalda reklamsamarbeten. Och jag vet ju att ni älskar Lyko lika mycket som mig, så det är extra, extra roligt. Hoppas att ni har gillat den här videon. Har ni några frågor om några av produkterna, lämna en kommentar nedanför, så ska jag göra mitt bästa för att svara på alla frågor. Ha en fantastisk dag nu, så syns vi igen i min nästa video.